Jag brukar ofta göra långa videos där jag ser hur det går med ersättningsbusstrafiken i Stockholm när något går fel. Nu har något gått fel. Pendeltåget är avstängt mellan Farsta strand och Älvsjö på grund av att ett träd har åkt ner på kontaktledningen. Så idag ska ni följa med på 30 sekunder hur det är för mig att ta mig in till Stockholm City med ersättningsbuss och tunnelbana. Så det är många inställda avgångar på Nynäshamnsgrenen för att tågen som mellan Farsta strand och Nynäshamn kan inte åka härifrån för att de kommer inte förbi Farsta strand. Så det var lite inställda avgångar att komma in. Men vi ska fokusera på att ta oss till Hökarängen. Och det är nog bussen där vi ska ta. Och något som gör det här problemet ännu värre är att tunnelbanan är avstängd mellan Hökarängen och Farsta strand. Så nu måste man också åka buss mellan Farsta strand och Hökarängen. Så vi får se hur kapaciteten blir. Det verkar som att en Hökarängen buss står och väntar på oss. Så springer vi upp och tar tunnelbanan. Så. Den här skulle ha gått för 3 minuter sedan, men långt jag visste. Den här kommer ju bli proppfull. Ja, nu går vi då av här vid Hökarängen. Och där är då tunnelbanetåg som vi förhoppningsvis kan ta in tillbaka till stan. Det verkar gå ett SB-tåg om 1 minut som vi verkligen vill hinna med här. Får vi se om vi gör det. Sörmby strand om 1 minut. Sådär. Nu är det några som ganska många som kommer missa det här tåget, men vi är på att ta oss till, inte stan, vart. Får vi se hur lång tid det tar, det här blir mer än 1 minut, men ja, vi får se hur lång tid det tar och vad är det för rating. Just nu har det gått ungefär 40 minuter sedan vi lämnade Vega och inte så farligt. Så jag är nu vid T-centralen och det där tog 1 timme. Det tog väldigt lång tid att åka från Vega. Men vad ska vi göra? Det är riktigt dålig tajming att tunnelbanan också är avstängd nu mellan Hökarängen och Farsta strand. Så det gjorde det lite jobbigare än vad det egentligen hade varit. Men den får ändå en 6 av 10 i hur de har valt att fixa det. Att de ändå kan köra tågen till Farsta strand och inte stänga av. Så ja, det var allt för mig. Ha det så bra. Hej då.